Jag är Isabel och hon är Ulrika. Japp. Och vi ska käka ingefära. Alltså vi ska äta kryddor. Cayennepeppar eller vad är det här egentligen? Någon slags peppar. Chilipeppar. Jag måste också ha mer. Vi håller på att fixa ingefära nu. Och det är de vi ska äta. Och när vi äter ingefära och peppar så kommer vi ha glad. Har vi vatten här bak. Och när vi käkar curry så... När man äter curry så släcker mjölket. Så vi ska ha mjölk. Hur mycket ska du ha egentligen? Där, du är full. Nu tar vi fulla. Fulla? Ja. Vi gjorde det här en gång, det var förstört. Ja, för vi råkar stoppa videon så att nu tar vi inte så mycket. Vi tar ungefär så här. Bara för att vi gjorde det en gång och vi håller på att dö. Det bränner fortfarande i min gom! Okej. Får varandra igen. Nej. Nej, vänta. Blåsa! Du får ta min hand. Okej. Blåsa, Isa! Det är snusk! Vi gör det. Själva, okej? Okej, nu gör vi. Min tunga! Min tungspets! Mycket bättre. Brinner! Nu går vi till peppan. Jag tror inte att den kan smaka lika illa som ingefära. Jag får bakom tänderna, alltså på tungspetsen. Okej, nu går vi till peppan. Nu ska vi bara, jag ska göra rent den här. Vänta, Fredde, det måste synas sluta. That's the way, I like it, I like it, Inte curry. Jag vill inte äta curry. Men Timo ska du ha. Jag, Maja. Nej, vad var det vi? Men det var Majas idé. Och sen valde vi att göra det hemma. Imorgon ska vi med Maja. Japp, så vi kommer ju döda ingefära. Jo, för jag vill att Maja ska få vara. Alltså hon kan ju kolla på det här på YouTube. Men jag tror knappast. Vi ska bara... Jag fick ingen peppar! Men du hämtar ju peppar. Vi kommer inte äta hela bara för peppar. Men jag själv! Det här är inte peppar, det är ingefära. Jag vill äta ingefära igen. Ingen vill det. Ingen vill äta. Jag fattar inte hur folk kan äta ingefära i mat. Förlåt för att jag säger det. Men någon kommer dö! Men ingefära känns inte så mycket. Nej, men när man äter i en sked gör det. Nej, det menar du inte. Nej, jag menar tvärtom. Nej, fälla är du så! Jag tycker inte mycket alls. Nej, det ska du göra. Jag ska inte göra det. Så. I like it. That's what I like it. Jag tror vi kör. Okej? Fedde, flytta. Fedde! Jalla! Babalush! Hon springer på mattan! Turita! Det där var inte jag. Och på stolen! Vi kör då. Den här gången är det din tur att börja. Macka. Nej, vi skulle börja samtidigt, men du valde att göra först. Kör den där, du väljer. Snabb marsvinssås. Jag tycker det luktar peppar. Stoppa in det! Kom igen. Vänta, jag tänkte hålla på med vatten. Mitt i allting. Stoppa det, ställa på med vatten. Mitt i allting.
kaffe det fylla på med vatten. Mitt i allting, kaffe det fylla på med vatten. Och när man äter mycket ingefära, då börjar man tjura. Hej Fredrika, 1, 2, 3 och winna. Nej Fredde! Men de måste synas! Så. Gråtning. Dina tänder är helt peppriga. Min tur. Sluta. Jag kommer snart. Vad ska du? Håll dig i bild, Fredde. Det är så smart. Hur attan du kan äta curry? Det är bara att göra som de gjorde på videon. Ät inte mat utan jag gör till Jason. Ät inte mat utan jag... Hur fan ska vi palla äta chili? Jag tror vi skulle äta 3 kryddor, inte 4. Oj, jag menar curry. Okej, nu kommer min lilla syster som ska dansa. Medan vi fyller på mjölk. Filmar ni? Vad tror du? Mamma vill lika. Nej, jag tänkte filma. Mamma vill lika. Det smakar på Det är bra för mig. Jag kan sätta. Det är inte bra för socker, okej? Det är fortfarande mindre. De är lika breda. Men är det inte? Den är mycket mindre här. Hej då! Jag är tillbaka, jag ska träna, jag ska följa min lilla sak. Det känns som att min mun kommer explodera inom kort.